som oövervinneligt. Men riktigt så är det inte ur alla aspekter. När det gäller ekonomin till exempel så är Ryssland mätt i BNP världens 12:e största. Och ur ett krigshistoriskt perspektiv har landet besegrats i många krig. Med oss i studion nu har vi Piotr Vavchenuk. Du är militärhistoriker på Försvarshögskolan. Välkommen hit. Tack så mycket. Du följer ju såklart utvecklingen i Ukraina. Och vi ser krigsföringen från Rysslands sida. Det är attacker mot städer, ibland utan hänsyn till civila. När du ser det här, är det i linje med klassisk rysk krigsföring? Massiv användning av eldkraft kan betecknas som klassisk rysk krigföring. Och det har tillämpats med fördel i andra världskriget. Men också under andra Tjetjenienkriget, där man drar lärdomar av det första kriget som man förlorar 1994-96. Ett krig som kostar 5,5 miljarder som resulterar i rysk närmast statskollaps, eller åtminstone ekonomisk kollaps 1998 och kris. Där lär man sig att inte gå in i städer och utkämpa gatustrider, för potentiellt sett kan varje hus göras om till en liten fästning, förberedas, befästas, och då måste hela kvarter då intas hus för hus, rum för rum, med oerhörda förluster på bägge sidorna, stort lidande för civila och så vidare. Så vad man drar för lärdom där är ju att man då, när man möter motstånd, så drar man sig tillbaka och bestryker området med artilleri. Och det är det som vi ser nu hända mot ukrainska städer. Så du känner igen ganska mycket av tillvägagångssättet egentligen? Ja. Finns det någonting som du inte känner igen, som du har blivit förvånad över? Jag är väl förvånad över hur ineffektiva ryssarna är i det här sammanhanget och hur väl organiserat det ukrainska motståndet framstår att vara för närvarande. Och det verkar inte Ryssland ha varit riktigt beredda på, eller hur? Vad läser du in i det där? Frågan som vi alla måste ställa oss, analytiker och media, är om inte det har skett en otrolig överskattning där vi har... Ryssland har spelat på en veritabel harpa av påverkansmedel och tvångsmedel då i närområdet och påverkan mot oss. Det vi har köpt en del av den ryska självbilden, eller åtminstone den bild som de vill förmedla. Mm. Medan det verkar så att man, de pengar som har gått till modernisering och framförallt armén, det är det vi ser mest på marken, de verkar ha förslösats. För ett tiotal år sedan avsattes den förra försvarsministern Serdjukov, som var tämligen reformbenägen och kritisk mot vapenproducerande industrikomplexet i Ryssland, och ville köpa materiel utomlands. Och han hävdade att mellan 25-33%, alltså uppåt en tredjedel av medlen, försnillades i systemet. Han avlägsnades. Mm. Han komprometterades och avlägsnades, och så tillsatte man Shoigu, som har haft höga poster i ryska regeringar ända sedan 90-talet. Så en överlevare, och rimligen en överlevare är en människa då som kan samarbeta med andra och inte kritiserar, ingriper på det sättet som Serdjukov gjorde när det begav sig. Vad ser du för fler anledningar till då... Ja, det som verkar vara en ganska bristande förhandsanalys då från Rysslands sida av hur det här skulle gå? Jag tror att de har målat in sig med deras i ett hörn med deras uppfattning om hur Ukraina är och hur ukrainska folket är. Det har lett till en underskattning och rimligen, som det framstår nu, också bristfällig operativ planering. Det är den här bilden av say, extremister i trupperna, det är bilden av rysktalande och rysslandsvänlig befolkning. Det är bilden av Ukraina som en konstgjord och obeständig statsform.
allt det där har nog spelat in i de här bedömningarna. Mm. Vi ska passa på att be om ursäkt för om det borras lite här i bakgrunden. Det är renoveringsarbete som pågår här i TV-huset och vi jobbar på att få bukt på de ljuden. Piotr, du pratade där lite tidigare om Rysslands självbild där och de vill ju gärna framställa sig som oövervinneliga till exempel. Varför finns den här bilden? Jag tänker, är det någonting som även bekräftas utifrån på något sätt? Eller vad kan du säga där ur ett historiskt perspektiv? I ett historiskt perspektiv så har man förlorat flera krig som ofta leder till ganska omvälvande reformer eller rent av statskollaps. Krimkriget i mitten av 1800-talet resulterar i omfattande reformpaket under Alexander den andre. Rysk-japanska kriget 1904-1905 leder till revolution hemma vid och begränsade politiska reformer av Nikolaj den andre där de måste släppa det. Slutligen leder förlusten i första världskriget till de bägge revolutionerna, följdkrig och så vidare. Jag tror att det är mycket en självbild som har odlats med rötterna i andra världskriget, i segern i andra världskriget och de offer som Sovjetunionen lade där Ryssland då gärna tar på sig den här ledande rollen. Och samtidigt så måste vi återkomma till början av vårt samtal. Det är påverkan om sin egen då, och kanske uppblåst bild av sina egna förmågor och graden av modernisering. Mm. Och till Sveriges del då, vi har ju många gånger varit i krig med Ryssland. Vad ser du där historiskt som kan ha påverkat vår bild av Ryssland som stormakt? Jag tror att i mindre grad stora nordiska kriget och förlusten av Finland som Sverige nu har hanterat och lagt bakom sig. Men det är nog den här tillvaron, utsatta tillvaron under kalla kriget. Mm. Som alliansfritt land, teoretiskt sett neutralt i krig, mellan två stora block där vi höll oss med ganska omfattande försvarsmakt. Jag tror att det är den bilden som man senast kommer ihåg. Man kommer ihåg det intensifierade kalla kriget på 80-talet. Med U-137, Karlskrona och rädslan för plötsligt sovjetiskt överfall. Får jag bara fråga? Det finns ju liksom en, vad ska man säga, dels så pratar man väldigt ofta om att Ryssland använder sig av den brända jordens taktik till exempel. Alltså att man bränner allting som finns i ens väg så de som kommer efter fienden liksom inte har någonting att äta och sådär. Hur effektivt är det, rent historiskt? Brända jordens taktik är tämligen effektivt om du försvarar dig och drar dig tillbaka och ödelägger förr i tiden grödor, gräs, allt som potentiellt kan ätas av hästar och människor, förgifta brunnar och så vidare. Men det är inte särskilt effektivt om man sen ska ta tillbaka det här territoriet. Man försökte tillämpa detta 1915 när man måste dra sig tillbaka från vad som idag är Polen och även 1941 och 42 tillämpade man det här. Där folket faktiskt satte sitt motvärn emellanåt eftersom man ser ju sitt levbröd ödelagt. Det är alltså till den graden att såga ner träd och så vidare och folk skulle ändå vara kvar under de här omständigheterna. Så att det är inget som är aktuellt här. Vad som är aktuellt det är ju den här ödeläggelsen av städer genom artilleribeskjutning. Som potentiellt sett inför eventuellt nytt försök av inta staden eller som ren sorts terrorbeskjutning för att sänka motståndsmoralen. Men de har snarast höjt moralen. Historiskt sett så har det ofta varit så att folk som utsätts för den här typen av prövningar snarast får höjd moral. Se på den så kallade blitzen i Storbritannien eller de strategiska bombningarna av Tyskland under andra världskriget som de allierade genomförde, främst Storbritannien och USA. De bidrog inte till sänkt moral hos befolkningen, snarare tvärtom. Men om man tittar på Ryssland, den senaste, du nämnde Tjetjenienkriget, hur man bombade ner Groznyj, för det pågick ju under många år. Nu i modern tid så har vi ju också bombningen av Aleppo, som bombades sönder och samman
i princip. Och det var ju, där vann ju Ryssland. Ja, fast där gick de ju in med begränsat markkontingent mest för att lösa de mest problematiska uppgifterna och stödja stöd för syrierna som själva då gör grovjobbet. Det är en annan situation än nu när du har storskaligt krig över så stora arealer och du faktiskt har ukrainska manöverförband, specialförband som står emot. Alltså betydligt mer avancerat motståndare än rebeller i Syrien. Jag tänker på det här att Ryssland är en auktoritär stat. Vad betyder det för krigsföringen? Är det en fördel? Potentiellt sett kan man ju tycka att det är en fördel. Du har väldigt kort beslutscykel. Ledaren kan teoretiskt sett fatta beslut och de ska genast då sättas i verket. Men det har historiskt sett inte visat sig vara särskilt bra. Nej. Just för att det är också så att man oftast inte säger emot en ledare som gör fel. Man kan hamna i väldigt dåliga situationer. Se bara på Napoleon. Militärt sett väldigt framstående, men som strateg fullständigt värdelös. Mm. Du nämnde ju där, gav exempel på flera krig som Ryssland har förlorat. Förutom det här då auktoritära styret som kanske ligger dem i fatet. Vad är det fler för anledningar som gör att Ryssland har förlorat så många krig? Det är ju inte minst avstånden som har varit bidragande. Vi tittar på pappret, så på pappret så har vi ryska försvarsmakten 800 000 soldater. Plus att de har då Rosgvardia som har ytterligare 100 000-tal. Potentiellt sett som kan sättas in, inte minst för ockupationsuppgifter. Men de är utspridda över hela riket. Det är ofta det som också ligger i fatet. När de förlorar krig, till exempel rysk-japanska kriget, då ska de ju ta sig till i princip vad som är andra sidan jordklotet över hela den här eurasiatiska landmassan. Och nu ser vi att de ryska styrkorna som har samlats kring Ukraina, de håller på att ta slut. De har snart satt in allt som de haft. Och de har bara rönt framgång där det är enklast att manövrera. Där det är glest befolkat, det vill säga det i söder. Det är utpräglade jordbruksbygder, enorma jordbruksarealer. Vilket vi snart kommer känna av om vårsådden inte blir av eller något sånt där. Så är det nästa problem som står på tur där. Så det är där de har rönt framgång. Och där de också har haft tydliga fungerande logistiska vägar från Krim då, som har använts som liksom plattform för invasion. Mm. Ingen vet väl exakt vad det är Vladimir Putin vill med den här invasionen. Men om man skulle anta att han då vill annektera Ukraina, vad kan du då säga ur ditt perspektiv? Hur lätt är det på längre sikt? Du pratade om motståndet där tidigare och så vidare. Jag tror att Ryssland har fullständigt underskattat motståndet. Man har radikaliserat människorna. Man har inga utsikter att hålla Ukraina. Man har redan förlorat det här kriget. Även om framgångar kan fortsätta på vissa håll. Man har politiskt sett redan förlorat det här kriget. Och det här kriget kommer inte innebära i praktiken att man kommer etablera kontroll över Ukraina. Mm. Min bedömning är att det är snarare tvärtom. De kan aldrig vidmakthålla sådant tryck som krävs för att hålla terräng. Inte bara köra igenom terräng och inta vissa punkter. Då skulle det krävas mycket stora mängder soldater. Mer egentligen vad hela deras försvarsmakt besitter. Mm. Om man vänder på perspektivet, när Ryssland har vunnit krig, till exempel som andra världskriget och sånt där, vad är det för faktorer som har spelat in då? Då har man stridit i koalition. Vi får ju tänka på att Ryssland har svårt, historiskt sett återigen, eftersom vi pratar historia, så har man svårt att bygga bra allianser och skapa bra band. Man har Belarus som någon form av plattform nu i kriget mot Ukraina. Men det är Belarus där man har spelat bort och de flesta statstillgångar till ryssarna gradvis ger alltså mot politiskt stöd för Lukasjenko. Andra världskriget skedde i koalition med Storbritannien och USA. Där USA var ju enorm industrimakt
där de innan sovjetiska ekonomin kunde resa sig upp, sovjetiska produktionen ta fart igen, så försåg de ju Sovjetunionen med massor med material som de inte kunde producera för stunden genom Land och Lease-programmet. Så det är också en sådan faktor då, att det senast stora vunna kriget. Man tittar på Georgien, så är det en motståndare som är fullständigt underlägsen, numerärt. Där man helt enkelt kastar in stora mängder trupper och från alla, de flesta domäner liksom, för att få klämma åt det här landet. Ukraina är inte ett litet land. Och det bor massor med människor där. Piotr, du ska också få kommentera. Vi brukar visa upp den här kartan i sändningen över nu då, hur situationen är och vilka områden som Ryssland ockuperar. Vad tänker du när du ser den och strategin här från Rysslands sida? Ja, man kan möjligen vilja innestänga trupper som finns i Donbass, i östligaste delen. Man kan sträva efter att etablera kontroll över Svarta havskusten. Det är svårt att säga, men det är uppenbart att man satsade rätt mycket resurser på att ta Kiev och så att säga slå mot den ukrainska statsledningen, och på så sätt skulle man då kunna kanske återinsätta Janukovych eller åstadkomma regimskifte. Mm. Det har inte fungerat överhuvudtaget. Så där har man bytt strategi lite? Det vet vi inte för stunden. Vad vi vet är att de har kört fast och det rör inte på sig särskilt mycket egentligen någonstans i norr. Och om du bara avslutningsvis, det är en svår fråga, men om du skulle försöka blicka lite framåt här, vad tror du, vad kommer vi se närmaste tiden för utveckling? Tack för den frågan. Det är inte ofta att historiker får förfrågan att prognosera. Jag har ändå mycket erfarenhet, så att säga. Ni vet hur det har sett ut. Jag tror att vi kommer att se mycket begränsade ryska militära framgångar. Och vi har nog kommer att se spänningar inne i Ryssland. Möjligen regimskifte inom överskådlig tid på grund av det här kriget. Det här kriget kommer att vara en katalysator till någonting nytt. Och förhoppningsvis bättre för Rysslands och Ukrainas folk. Får jag ställa en fråga bara? Ja, absolut. Kina, vi har ju inte pratat om det överhuvudtaget. Du pratar om koalitioner, att man vinner när man går i koalition med någonting annat. Och nu pratar vi väldigt mycket om Ryssland, vi pratar om västvärlden och så vidare. Kina är ju en enorm stor spelare på världsscenen just nu. Går man i koalition med dem, då kanske man är ganska stark. Potentiellt sett, ja. Men Kina hotar ju också potentiellt sett ryska intressen i Fjärran Östern, där Ryssland är som mest glesbefolkat och svagt. Så att jag tror att det är mycket situativ relation, nära relation som vi ser nu. Det är inte en allians, men det är någon form av samförstånd som inte kommer att bestå. För på längre sikt så är Kina större hot mot Ryssland än vad det kollektiva väst är i ryska föreställningar. Tack så jättemycket, Piotr Vavchenuk, militärhistoriker på Försvarshögskolan, för att du kunde komma hit och ge oss det historiska perspektivet till den här.